Och där är, och där är. Jag är så jävla till en lyxstolpe. På sidan av bilen. Du måste dra i backen. Åh nej, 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 nej. Backen. Sluta, släpp, släpp, alla släpp, släpp, släpp. I dem. Nej, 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 inte framåt. Backa bara bort från. Okej, rör inte fucking spaken. Okej. Jag gråter. Nu står vi i fucking sidled. Har vi koll på ratten nu?